Ett. Två. Kör. Kommer iväg invändigt HG Miriam. Backar ner där bakom. Gör två Björkens Frisco. Ut i spåren tre Boss. Snabbt startar från tillägg Maximor. Där har vi också på innerspår Sandbackas Gunnar. Ledningen har HG Miriam. Fem Maximor snabbt startar från sina tillägg. Vi har där också invändigt långt ner i nio Toblerone Rolls. Bakom den finns 11 Blixten McQueen, 10 Ulriksbergs Enzo. Vi har också där Smedens Storvall som avslutar. Men där framme dundrar de på för fullt. Det är HG Miriam som leder. Upp som andra kommer nu nummer 5 Maximor som går bra. Invändigt finns Björkens Frisco. Vi har där också tre Boss. Vi har nummer 2 Björkens Frisco som tredje. Snabbt fram där nu Toblerone Rolls har i sitt släptåg en bit ner dock. Nummer 11 Blixten McQueen är upp. Ut på den sista borta långsidan. HG Miriam leder. Kommer strax upp till 500 meter. Har bakom sig nummer 5 Maximor. Som tredje finns 2 Björkens Frisco Toblerone Rolls. Vi har där också med Blixten McQueen. 500 meter kommer vi till där. De öppnar vi på 2.58. Då pressar nummer 5 Maximor på ledande HG Miriam. Vi har dem upp som tredje Toblerone Rolls i vida spår Blixten McQueen invändigt. Diskvalificerad nummer 3 Boss Freja Edlund. Då har vi dem in i slutsvängen med Maximor med grepp i andra spår. Invändigt försöker dock HG Miriam att streta emot. Toblerone Rolls Blixten McQueen följer där bakom. Vi har även lite längre ner på innerspår med nummer 5 Maximor utvändigt. Då kommer Toblerone Rolls. Blixten McQueen är nu snabbt uppe i rygg. Vi har där som femte sjätte häst med nummer 2 Björkens Frisco. Vi har på dennes utsida nummer 10 Ulriksbergs Enzo. Då är det köbning. Det är en kvartett där framme. Vi har invändigt HG Miriam i andra spår. Maximor i tredje kommer Blixten McQueen bakom där Toblerone Rolls vrids ut i fjärde spår. Maximor, vi har utvändigt Blixten McQueen. Toblerone Rolls följer som tredje. Det är en tvåhästarstrid här nu. Tre hästar är inblandade. Maximor, Blixten McQueen. Toblerone Rolls försöker störtdyka mitt emellan. Vi har Maximor med Jan Nilsson. Vi har Kajsa Holm långt ut med Blixten McQueen. Maximor, Blixten McQueen. Maximor, Blixten McQueen sida vid sida. Vi har här in mot mål med nummer 5 Maximor vinner före 11:09. Ytterligare en Östersundsseger, den här gången genom Maximor och Meja Nilsson som vinner lopp 10 Vuab. Här står det en mycket nöjd Meja, tror jag, eller hur? Ja. Hur kändes det här då? Jättebra. Jättebra. Trodde du att du skulle vinna när du svängde in på upploppet? Nej, men jag hade lite förhoppning, men jag trodde ändå att de skulle komma förbi. Vad trodde du innan loppet då? Trodde du på seger då? Nej, jag trodde jag skulle kanske bli, men när jag kom snabbare och då förstod jag att jag kunde vinna. Är det en riktigt bra kompis där, Maximor? Ja. Hur många lopp har du vunnit totalt? I år har jag vunnit, det här är min första i år, men förra året vann jag 5. Det är snyggt, och det ska du slå då i år. Du ska vinna fler än 5 lopp i år då? Ja, man kan ju alltid hoppas. Det hoppas vi verkligen. Stort grattis och fira bra ikväll. Tack så mycket.